Livet består av 30 000 dagar. Av de dagarna fiskar vi bort 10 000. 2 000 dagar rensar vi fisk och minst 1000 går åt att filea. Nu för tiden ödslar vi även allt mer tid på att trassla med linan. Och hur många dagar går bara inte åt ingenting? Det tar fort slut dagarna. Så är rädd om det. För att livet är inte fisketurerna som passerar, utan simturerna man minns. Helge tar sig med sämre. Från allt knäg och slid. Ingen fiskar med hans värld.